Ingen kan se henne komma insvepande över staden. Hon är en varm bris av fläktande vår. I handen bär hon en diktsamling. Boken är skör, ärvd från en handel på Götgatans branta backe, där taket flagnar av kärlekens fukt. Väggarna bär inte längre upp alla skärvor av liv. Nerfaller vita ark. Strösslar böckerna med vackra ord. Hon är Stockholm. Hennes blick fälls över stadens ljus, tinnar, torn. Hon läser utvalda dikter för friare runt hennes barklädda ben. Ingen förstår hennes storhet. Rälsen kramar stadens alla kurvor. Strömlinjeformade raketer far fram inunder. Sedan utanför för att möta ljuset vid den gyllene bron. Hon är Stockholm. Gatstenarna trilskas under hennes fötter genom Gamla stan. Ingen tycks vara så sammetslen som hennes egna fotsulor. Hon rör vid de nakna grenarna i Kungsträdgården. Skära blad ligger livlösa vid hennes fötter. Hastigt stulna av hetsiga händer som skapar stilla ögonblick. Hon är Stockholm. Husens böljande arkitektur skvallrar om en tid när skönheten fanns nära. När ett skifte skedde så magnifikt att varje hus är ett poem. Marken är fylld av blåa stjärnor. Himlen har trillat ner, färgat parkerna. Plockar man en står tusen en åter. Droppar från himlen faller hårt i hennes ansikte. Skriker åt henne att sommaren är här när de spricker mot hennes nakna hud. Hon är Stockholm. Suddiga konturer av kontorsklädda män svävar förbi när hennes blick stillas av den röda paviljongen. De talar om att det är nytt. Utmejslade himlakroppar försöker bära upp tyngden av betonggråa höghus. Vattnet förenar henne med staden. Hon sveps med i strömmarna. Under broarna som binder samman holmarna. Rostfärgade löv visar henne vägen mellan slussarnas glipor. I enkla piruetter tar de sig igenom. Hon är Stockholm. Klocktornens kristna silhuetter spänner sig mot himlavalvet. Sköra flingor av kristalliserat vatten möter plåten som sväljer dem hela. Det är hon som bär på dikterna som är staden. Staden är hennes dikter. De möts i ett våldsamt utbrott av melodier. Hon sjunger alla dessa dikter till sin stad. Till sig själv. Stockholm. Hon är